Vad gör du? Vad gör du? Hallå? Anas? Anas! Du gräver i lådan. God morgon! Idag är det onsdag den 31 januari. Och ja, jag har redan lämnat min dotter på skolan. Bader har gått till jobbet. Ja, vi vaknade 5:30 idag. Vilket är helt otroligt. Han brukar alltid vakna mellan 4 och 5 kanske. Och sen har han 2 uppvak på natten när han ska ha mjölkersättning. Men han brukar somna om direkt efteråt. Men idag gick jag upp 5:30. Känns som jag har sovit ut. Kommer han? Då kommer han! Jag pratar om dig! Ja, jag pratar om dig! Ska du komma och sitta? Kom då. Kom och sitta. Oj, så. Ja, idag ska vi... Vad ska vi göra idag? Städa. Städa, jag ska göra en ritvideo igen. Jag vet inte ens om ni gillar att se dem, men kanske någon i framtiden vill se. Kanske. Det går inte så bra för mig på min YouTube-kanal. Jag får inga följare. Jag är för dålig. Nej, men ja, jag vet inte. Men jag, som sagt så gör jag ju det här för... Som dagbok, tänker jag. Det kan man se sen och alla kan följa också. En dagbok där alla kan följa. Ja, skitsamma. Beep, ska vi säga. Ja, jag ska försöka fixa till mig lite. Alltså, nu ska jag inte överdriva inget mycket. Lite grann och sen ska jag hämta dottern på skola. Oj, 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 oj. Oj, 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 oj. Hostar du? Hostar du? Ja, jag ska hämta dottern från skolan. Sen ska vi gå och handla bröd, bara bröd, mjölk och fruktpuréer. Min dotter, hon älskar såna här fruktpuréer hon också. Så både Annas och Luca ska få fruktpuré. Och de är ju dyra. Jag försökte göra själv, men det var ju ingen hit. No hit there. Men ja. Sen får vi se. Laga mat. Man vet aldrig. Dagen, det kan hända mycket. Men också, var försiktiga där ute. Det är svinhalt. Höll på att vurpa flera gånger när jag lämnar Luca. Det är så mycket hype om den här eller pudret. Det är en foundation puder och det är överallt att det ska vara så bra att täcka. Det står full coverage, men alltså jag ser ingenting. Jag tycker på mig funkar det inte i alla fall. Jag trodde, jag är så besviken. Jag trodde att det skulle vara mycket bättre, men oh ja. Jag tar på mig lite ögonskugga, sen kanske jag tar på mascara sen, men jag har tänkt att jag ska lura Bader lite sen när han kommer hem. Då ska jag sminka mig jättefult, jag vet inte.
Ja, det ska vara mycket smink och fult. Och så ska jag se hans reaktion. Se om han var... För jag har ju typ aldrig smink på mig heller. Det här är gött där det. Oj, oj, oj. Oh boy. Falurågryt. Så har vi sån här korv från Willy som jag rekommenderar i en annan video. Ser ni någon skillnad? Alltså. Det syns inte. Den här kameran är så konstig. Men alltså. Jag såg ett tips från en makeup-artist hur man ska göra för att få sina fransar längre. Jag har ju, jag hade längre förr, men jag har haft fransförlängning förut och det har förstört mina fransar, tror jag. Men, så nu kör jag mascara. Det syns inte. Jag hoppas ni så ser skillnad, för att jag tycker att jag ser skillnad. Men jag har gjort på den här sidan att man satte kajal här under. Och sen böjde man med en ögonfransböjare. Börjar man på toppen en liten bit in och böjer där först. Och sen arbetar man sig in mot roten. Då får det ett mera böj. Och sen när man sätter på mascaran så börjar man också i roten. Så snurra lite och så upp. Ja. Så jag ska ta andra ögat också. Så. Syns det någonting? Och sen med min nya puder. Det här håret, jag vet inte. Alltså jag tappar så mycket hår. Det är överallt. Överallt är mitt hår. Det är jobbigt. Det blir tunnare och tunnare. Men det är väl normalt när man har fått barn. Ska du bort? Jag hade så tjockt och långt när jag var gravid. Men nu är det, börjar det bli tunt också. Jag försöker inte bleka det för mycket. Men jag tar rötterna ibland. Men annars använder jag sån här toning. Och vad heter de? Mood. Extra ash. Askblond. Jag tycker inte om att ha gult. Men det blir gult efter ett tag och... Men jag har ju precis gjort den. Och det är fortfarande lite gult. Men det får vara så. Och den här. Det här har jag vet inte var det kommer ifrån. Liksom fått. Om det har gått av här. Eller om det är babyhår. Jag vet inte. Jag har skissat upp. Wednesday Addams. Så ska jag göra sån här igen. Fyra. Four. Different Styles Challenge. Eller något sånt där. Det finns, jag har sett många. Jag tycker det är roligt att titta på dem. Och det är roligt att göra dem också. Så jag sätter mig och målar lite. Ja, så där blev min första cartoon. Då ska jag ha realism, abstrakt och svartvitt. Men det är den första klar. Spaghetti och korv till lunch. Han har spaghetti och köttfärssås från igår. Han har nyss vaknat.
Till lite rufsig håret. Ja, vi ska äta lite. Sen fortsätta städa. Alltså ser ni? Det är så här halt. Jag har stoppat i bebis där nu. Jag ska ta påsen. Ska jag handla lite bröd. Jag fick lov att släppa ner den, för annars hade jag tappat allt. Våran bil behöver tvättas. I med påsen. Så, åker vi och hämtar Luca. Här kommer hon. Oj, här kommer bil. Yes. Rätt nio för en sån här. Det ska vi ta. Det ska vi ta, det är bra. Wow, 20 kronor rabatt. Vill du inte få det? Ska du välja en annan smak nu? Eller? Oh, jag vill ha en sån här. Ja, men den där kan du ta. Det går bra. Det kostar bara en krona mer. Så det är bra. Anna ska ha en. Vad är det för smak då? Havssalt. Den vill du nog inte ha. Vill du ha ost? Eller så finns det chili. Jag brukar ta chili faktiskt. Den är inte så stark så. Jag står och lagar mat, som vanligt, men det blir couscous. Vi äter ungefär couscous i alla fall en gång i veckan. Så jag står här. Couscousen ska... Tack för det ljudet. Där är couscousen, potatis, morötter ska förberedas, sen ska det
på den där. Den där tog Badr med sig när han kom från Tunisien. För jag har inte sett någonstans vart jag kan köpa en sån. Så han tog med den och den har varit med om mycket. Den tål inte riktigt diskmaskinen. Så den blir ju ser så ful ut, men den är ren. Är du klar? Trevligt ljud, men om ni vill se hur jag gör couscous så ska jag försöka och länka den någonstans. Ja, vi ser. Om jag lyckas eller inte så finns det. Annars är det gå in på min kanal så kan du se när jag lagar couscous hur vi gör det. Så, couscousen är på och medan det väntar så tänkte jag att jag skulle köra min sminkning. Se vad Luca säger också. Då skriver det där. Men, ja. Vänta, vi kör på ordentligt. Det här är ju nästan för övrigt inne bland ungdomarna. Syns inte så mycket där, men i verkligheten syns det mera. Så brukar man ju ta så här i pannan också. Den luggen är full. Jag skulle ha haft den där diademet. Här kan inte hända. Men jag ser sjuk ut. Ja, mitt öga. Du fyller näsan. Hoppas jag får bort det här. Men jag har en ganska bra kräm som tar bort smink. Okej, du får inte överdriva för mycket för då kommer man inte tro mig. Så där då. Kanske. Fan, det syns inte så mycket, men ja. Kanske syns mer med det andra sen. Aj, aj. Det här kommer att bli fint. Jag drog ner. Kanske blir en ny look det här. En ny look. Kom igen. Oh. Det här blir svårt. Det gillar ju sånt där. Jag ser nästan egyptisk ut. Gud vad svårt det var.
jag vill inte för mycket så att... Kanske ska vi ha en sån här beauty mark. Jag ska ha den här eller ska... Ja, men jag har ju en här. Jag kan ju fylla i den. Lite mera. Så. Fransar. Jag vill ha lite fransar. Eller pushar jag det för mycket nu eller? Mm. Läppstift kan jag inte ta för då får jag utslag. Så det skiter jag i. Jag tror det. Jag tror den kommer gilla. Kanske skulle ha ännu mer. Man skulle haft fejkfräknar. Nu ser du ut om lite så får jag lite fejkfräknar. Ser mest smutsig. Men det, där, det ser inte så illa ut, men i verkligheten ser det nästan ut som en påskkärring när jag fick räkna. Så då. Ska vi ta upp dig och kolla? Kom, Barnes! Mamma fin, kan du kolla på mamma? Annas. Annas. Kan du kolla på mamma? Annas. Annas. Mm. Så här vart min look. Nu ska vi se. Hon bara, han måste ju märka någonting för jag har aldrig smink, men ja. Vi får se. Jag ska ropa ner Luca också. Vi får se. Luca, kan du komma ner? Bara titta efter Annas en liten stund medan jag stoppar i kikärtor. Det här är det nya. Man ska se ut så här nu för tiden. Har du inte sett det på TikTok? Kom, titta. Jag får ta Annas medan jag... Mamma! Mamma! Är det inte fint? Ska jag Monster High? Monster High? Ja. Egentligen ska jag lura Bader. Vi får se vad hans min när han kommer hem. Om han märker. Nu äter vi couscous. Nu har jag ätit upp. Jag avslutar min video här. Jag ska bara, jag kommer visa vad, om Barre säger någonting. Så kommer jag visa det i alla fall. Men vi har ätit. Ah, nu kommer han. Okej. Pucci. Det är en ny look, förstår du? Det är en ny look. Men de gör så här på TikTok. Skojar du? Nej. Det är inte nog fint. Så. Nu har jag tvättat bort det. Och nu ska jag bara umgås med alla. Så att jag säger tack för mig. Och glöm inte att prenumerera. Tumma upp. Och kommentera om det är någonting. Så syns vi i nästa video. Hej då, ha det bra!